Ja, komm in, Scheuer. Tjena, Lennart. Hej på dig. Tar du en kvarting hembränt och sarga till mig, eller? Nej, du. Skaffa egen apparat. Jag heter Lennart Gustafsson och jag har skaffat apparat. Den skaffade jag för att jag ville bränna eget destillat. Det sitter skattefritt och bara mitt och så jävla gott ändå. Så nu ska jag ge er det bästa råd ni någonsin kan få. Skaffa egen apparat och koka brännvin i privat. Ni lurar staten på miljoner då, den bästa bonus man kan få. Betala en förmögenhet varje gång man vill ha sprit. Nej, koka själv, den enda nackdelen är att det luktar lite skit. Så skynda er att skaffa apparaten, måste inte vara fin. Då får ni igen varenda spänn ni förlorat på bensin. Skaffa egen apparat och koka brännvin helt privat. Ni lurar staten på miljoner då, den bästa bonus man kan få. Skaffa egen apparat och koka brännvin helt privat. Ni lurar staten på miljoner då, den bästa bonus man kan få. Solo. Bonus man kan få. Skaffa egen apparat.